Hej, ja, jag ska göra så gott jag kan i den frågan. Jag heter alltså Anna Hass och är språkvetare i grunden och arbetar med text och skrivande, främst inom myndigheter eftersom sedan 2009 språklagen säger att texter är det offentliga. Att språket ska vara vårdat enkelt och begripligt och tillgänglighetsdirektivet har ju gällt för myndigheter under en period så att jag har jobbat en hel del med vad det kan innebära. Men även med andra typer av texter inom myndigheter. Men självklart även i andra organisationer som vill att folk ska begripa vad man säger. Så då ska vi se vad det här kan betyda för oss inom det här sammanhanget. Nivå B2 i GERS eller CEFR, det här är den svenska förkortningen, handlar ju alltså om, det här verktyget GERS tog fram för att man som, när man lär sig ett nytt språk ska kunna bedöma vilken nivå man har uppnått. Det vill säga, det är inte alls på något sätt gjort för att säga hur pass begriplig en text är. Det är inte det är utvecklat för från början med, till att börja med. Så att vi behöver titta på det som ett verktyg, men vi behöver titta på texterna och de material som vi tar fram djupare än det som vi hörde uppläst här för en stund sedan. I mitten så ser ni på den här bilden rutan som rent faktiskt gäller och som vi hörde för en stund sedan. Rutan för B2 vad gäller just läsförståelse. Där står att uppnå den här nivån B2 som är kravet i tillgänglighetsdirektivet är att kunna läsa artiklar och rapporter som behandlar aktuella problem och som uttrycker attityder och åsikter. Och att jag ska kunna förstå samtida litterär prosa. Vad det nu är. Jag vet inte hur många av er som lyssnar som känner att ni vet i vilken nivå som det här gäller för er. Och jag kan rekommendera er att läsa de andra rutorna runt omkring för att få lite en bättre bild. Och på min bild här så visas ju det som står i för de här nivåerna vad gäller att kunna lyssna och höra och förstå. På nästa rad här i min tabell så är det vad man kan läsa och förstå. Och längre ner vad jag själv kan tala och lyckas med i talat för de olika nivåerna B1, B2, C1, C2. Och jag har lagt in pilar som pekar till exempel på ett par saker här som jag tycker är anmärkningsvärda. Att det som är för svårt för er, om man säger så, alltså nivån C1, det skulle innebära att personen som ska läsa hos er kan förstå mer utvecklat språk och kan förstå tv-program och filmer utan allt för stor ansträngning. Det tycker jag ger en liten bild av att man behöver fortfarande anstränga sig på nivå C1. Det vill säga, är man bara på nivå B2 så behöver man nog anstränga sig ganska mycket kanske. Det finns ju ingen uppenbar tolkning för det här. Det finns inga enkla svar för det här verktyget är inte riktigt gjort för den situationen ni sitter i. Att man vad gäller läsförståelse om man kommer redan upp på nivå C1, alltså över den kravnivån vi ska hålla oss under, så kan man förstå långa och komplicerade faktatexter. Jag tror att en hel del av de texter som ingår i era tjänster i bankerna som krävs kan räknas som långa och komplicerade, eller att många människor skulle känna att de var långa och komplicerade. Till exempel kanske ett avtal eller någonting som man ska skriva under, eller informationen om hur man hanterar personuppgifter eller så. Vi kan ju förstås diskutera vad som ska följa kraven, men jag hoppas att ni känner att ni vill att så många texter som möjligt ska vara tillgängliga för så många som möjligt, så att vi inte hamnar i den akademiska frågan, vilka texter ska vi ha enkla och var kan vi strunta i att folk inte begriper? Jag hoppas att den frågan inte ska behöva komma upp till diskussion. Och att man i den här rutan på C1 kan börja läsa ordentligt sånt som ligger utanför sitt eget intresse och sitt eget fackområde. Och de flesta i världen jobbar ju inte inom våra fackområden, så att vill vi nå många så behöver vi kanske förhålla oss till att B2, det är innan det. Så det är väl ett annat råd, att jag vill gärna rekommendera att ni läser även det som inte står på nivå B2 för att få en liten bild av ifall att ni börjar vara på rätt ställe. Det finns vissa digitala verktyg vad gäller språk och hur pass begripligt ett språk är. Jag vet att det är många som skulle vilja ha en lösning på webben där du bara klistrar in en text och så får du ett omdöme på vilken nivå är den här texten. Men det är bara att glömma, kan jag säga. Det kommer att krävas betydligt mer arbete än så för att ni ska veta att ni faktiskt kommer att kunna bli förstådda av personer
som använder era material. Och nu pratade jag egentligen väldigt mycket om det som man läser med ögonen och i form av ord på någon bakgrund. Men det här kommer ju att vara parallellt med om man läser med något annat än ögonen och så vidare. Så att jag hoppas att det går att översätta, även om jag ibland råkar kanske säga något som främst gäller för den som läser ord på, med svarta krumelurer på en vit bakgrund eller motsvarande med ögonen. Läsverksindex LIX är ett jättegammalt verktyg som ger en väldigt trubbig siffra. Jag ska visa de här alldeles strax väldigt kort. Lärka och Kelly, det är forskningsbaserade verktyg vid Göteborgs universitet på gu.se som kan ge lite vägledning också. Och många pratar ju om AI och GPT:er och vad de kan hjälpa till med. Så jag ska säga några ord om varje av de här. LIX, i bilden här så ser ni att jag har klistrat in en text. Jag har tagit en del slumpmässiga texter från olika bankers webbplatser och lagt in dem i några av de här verktygen. Så att det är ingen särskild text, utan jag ville bara fylla det med någonting. Så jag hoppas att det ska kännas relevant. Men jag har alltså lagt in en text som är kanske en halv sida lång och fått ut ett värde som är lite svårt att se, men det står att läsbarhetsindex är 39, vilket skulle innebära att texten är räknas enligt skalan inom LIX då, som lättläst på nivån populärtidningar och skönlitteratur. Men den här skalan är gjord 1960 ungefär. Och jag vet inte hur mycket ni liksom känner att läsandet och tålamodet med texter har förändrats, men det ser vi ju också. Och även om man, oavsett om man studerar vissa populationer som har det svårare att läsa än snittet. Vi har hört lite perspektiv från personer som kanske är äldre eller kanske har en intellektuell funktionsnedsättning. Är det någon mer än jag som ibland läser ganska dåligt när jag är stressad? Till exempel någon som varit stressad någon gång? Har ni tålamod med texter då? För det man ser är ju att läsandet förändras och har parallellt med stressnivån i samhället ökat, alltså stressnivån har ökat och läsandet har alltså blivit mycket mer otåligt bara de senaste 5-10 åren. Det här kommer också fortsätta. Vad som är ett normalt sätt att läsa, ett snittsätt att läsa, kommer att fortsätta förändras. Så vi kommer inte att kunna sitta med en viss skala för vad som är lätt att begripa, utan det kommer vara någonting annat antagligen om 5 år. Så att det här betyder att det räcker inte med att vi hittar en nivå tillsammans på hur långa meningar vi ska ha i banktexter, utan vi kommer behöva ha ett annat angreppssätt som handlar om att undersöka vad som fungerar. LIX ger alltså en siffra som är väldigt trubbig. Den pratar bara om längden på orden och meningarna, så att det säger ju ingenting till exempel om hur begripliga de orden är. Det här är då istället Lärka som är mer avancerat och som i bilden här så har jag igen lagt in en text ganska kort och kanske går det att se för er som tittar här att det är olika färger som markerar olika av de här orden som motsvarar nivåerna A1, A2, B1, B2 och C1. Men dels är det ju då att flera ord som inte är markerade, så de vet vi ingenting om i det här läget. Och dels så blir det väldigt olika resultat beroende på hur man råkar klistra in saker här. Och jag har försökt att sätta mig in i exakt hur de här klassificeringarna skiljer sig. För att ibland går de på enstaka ord och ibland går de på 2 ords dina möjligheter till exempel. Så att jag vill inte säga att det här är ett verktyg som ni kan använda med någon säkerhet och få en fingervisning. Och de skriver själva också, om man tittar på en sån här resultatsida där man får upp det här är en annan text som är mycket längre. Där ser man med pilarna i min bild så ser man att den här har fått en automatisk bedömning av C4-nivån C1. Och LIX-värdet 70, mycket svårt. Men då är det ju också så att det är ett frågetecken i diagrammet där en stor del av orden hamnar. Så att det är en stor del av orden som inte är klassificerade. Och de säger till och med själva, vilket syns bättre på nästa bild, att längst ner vid resultatet så står det att det här är en automatisk bedömning där C4-nivån är A1, men att eftersom det är en så liten mängd data som det här bygger på så ska inte den här automatiskt genererade nivån användas i viktiga beslut. Så att de säger själva det, att det här är inte ett verktyg som ni ska luta er på, vilket också kunde bevisas rimligen av att jag klippte in halva här, samma text som i förra bilden fick ett visst mått, får ett helt annat mått när jag bara klipper in halva texten.
Så att bara för att väldigt snabbt försöka illustrera att Lärka är utmärkt fint att titta på, kanske jämföra olika texter eller vad man gör, men ni kan inte lita på det. Det här är inte lösningen för att kunna säga att nu har vi kvalitetssäkrat texterna, vi har lagt in dem i Lärka och de har fått lägre nivåer. Det kommer inte att vara ett sätt att kvalitetssäkra texterna. Här är en lista, den Kelly-listan som finns tillgänglig, där forskarna har tagit ett stort urval av texter på svenska och sen sorterat orden i de mest vanliga orden. Och sen klassificerat de 3000 vanligaste på nivå A, de nästa 4000, upp till 6000 på nivå B och sen nästa på nivå C. Och då hamnar alltså de här på nivå C. Det vill säga då skulle de här orden vara för svåra för er för att kunna använda i texter. Och det här är bara ett litet urval och ni ser att det börjar på A, jag kommer inte så långt. Arvode, automat, blankett, formulär, inbetalning, kontanter, fullmakt, förskott. Det är många ord som dyker upp här som enligt det här ligger på nivå C1. Där jag står efter 25 års arbete med begriplighet i text så skulle jag säga att många av de här orden kan jag absolut använda. Det betyder att de här verktygen är inte så himla träffsäkra. Så det vill jag att ni skulle ha med er. Vad ska vi göra då? Ja, man kan ju titta på AI förresten också. Där har vi ju möjlighet att ställa, som jag ställde en fråga här. Kan du ge exempel, ställde den till den här AI-funktionen här på skärmen. Kan du ge exempel på meningar som är på nivå B2 i språkkunskaper enligt EU? Självklart. Här är några exempel på meningar. Trots det dåliga vädret bestämde vi oss för att fortsätta vår vandring i bergen. Jag vet inte om det här hjälper oss jättemycket. Och alla såna här datorgrejer bygger ju på det vi stoppar in. Så att det du stoppar in behöver du ha kvalitetssäkrat och sen det du får ut behöver du också ha kvalitetssäkrat. Och självklart så kommer de här vara bättre imorgon och nästa vecka. Men jag ser inte, och jag har pratat med mina mer kunniga kontaktpersoner inom olika områden och det är ingen som än så länge har sett någonting som på svenska faktiskt kan användas med säkerhet för att kvalitetssäkra. Det pågår massvis. Jag gick in på PubMed som är en databas med forskningsarbeten och det pågår många och har publicerats vissa arbeten där man till exempel låter AI, så som ChatGPT, generera mer lättlästa texter utifrån medicinska data och så. Det ser lovande ut, men vi behöver jobba själva än så länge som det ser ut. Så följ såklart det här, men det finns inga lätta lösningar av flera olika anledningar. Så vad gör vi då? Alltså min rekommendation som avslutning, det är ju att ni tittar i den verktygslåda som vi jobbar med inom myndigheterna, det vill säga klarspråk, som alltså inte är det som vi pratar om när vi pratar om lättläst svenska, och du nämnde lättläst svenska tidigare, då har man ju översatt en text som är kanske en vardaglig text för mer mot en snittläsare och översatt den till lättläst svenska som är ett särskilt format som är oerhört lättläst och överskådligt med korta rader, och ni har säkerligen sett till exempel på lättläst. Men även inom lättläst finns ju stora svårigheter eftersom det kan vara lättläst antingen med sikte på en målgrupp som förstår en massa innehåll men som har låga kunskaper i svenska, eller som har svårt att förstå till exempel abstrakta saker. Så att lättläst är svårt i sig. Men vad gäller klarspråk så har ni en ISO-standard som också finns sedan ganska kort tid. Och via Språkrådet så finns hjälpmedel och verktyg och information om arbetssätt. Och verktyg som är gratis såklart för er också att använda för att nå så många som möjligt. Jag samlade 38 faktorer i checklistan klarspråkstestet. De finns ju där att använda sig av, men jag kokade ihop dem till 3. Det kanske känns bättre. Det vill säga, håll inte bara på med språk som är ord- och korrläsning, utan se till att jobba med struktur och framförallt att utgå från basen, nämligen det som vi har hört tidigare här under dagen. Användarna, vilka är det du vill nå? Vad har de för behov idag? Inte vad de hade för 10 år sedan. Vad vill de kunna göra, eller hur? Så att allting kommer ju att handla om att jobba, och inte bara med orden som sagt, utan även med struktur och tilltal, som här är ett exempel på en klarspråksredigerad text som både har förändrats i struktur, meningsbyggnad, ordval, tilltal.
Så att rekommendationen som jag kan avsluta med är att det finns inga enkla verktyg för att kvalitetssäkra och se till att text är på en viss nivå. Vad ni än gör och hur mycket ni än använder AI eller Lärka eller vad det än är, så behöver ni ha en bra redaktionell process. Och här vet jag att det sitter personer i publiken som redan arbetar inom kanske utveckling av webb och användbarhet inom de bitarna. De verktygen behöver ni och arbetssätten behöver ni använda även för papperstexter, om man säger så. Så se till att alla material går igenom en klok redaktionell process. Ta vara på de kollegor ni har i en kundservice eller så som talar med de här människorna när de väl har kommit fram i telefonkön. Vad är det som funkar i det muntliga? Det är inte vi som ska sitta och komma på hur vi ska skriva för att det ska bli begripligt, utan vi ska höra och lyssna till människor vad som fungerar. Självklart med användstexter. Den viktigaste saken efter alla mina års arbete, det är att man sitter tillsammans med olika kompetenser. Chefsjuristen, strategen, vilka det än är som har åsikter om vad det står, behöver sitta tillsammans med oss i rummet, vi som skriver, designar, vi som känner målgruppen, och hjälpas åt att ta fram texter. Och några korta fokusrekommendationer här för själva orden och språken är att jobba mot att göra språket så enkelt det bara går. Jag förutsätter att ni vill nå så många som möjligt. Jobba som sagt i relation med meningarna och även överskådligheten, designen och så vidare. Tilltal, uppmaningsverb, jättevärdefulla verktyg i det. Så jag har redan dragit över, gissar jag. Men jag hoppas att ett samtal kan fortsätta till exempel i den här öppna gruppen, tillgänglighetstruppen. För att det här är inte enkelt och det kommer att hända saker. Så när ni kommer på något smart eller hittar något bra, så hoppas jag att ni kan berätta om det. Och har ni frågor så kan jag säkerligen bidra med någonting där. Tack!